I torrperiodens hetta sprider placeriasjorden ut sig över busklandskapet för att äta. Plötsligt förändras den varma brisen. Jorden vädrar fara. Postosuchus, jordens största köttätare, anfaller skoningslöst ur bakhåll. Placerias flyr för livet, men de är hopplöst långsamma och en av dem är dödligt sårad. Deras plågoande Postosuchus är en avlägsen släkting till dinosaurierna, utvecklad från samma kräldjursförfäder. Men till skillnad från dem är hon alltför framtung för att kunna springa på två ben. Ändå håller hon lätt jämna steg med Placeriasjorden. Till slut dukar den sårade Placerias under av chock och blodförlust. Köttätarens bett har gjort sitt. Placerias är för svag för att slåss och Postosuchus får sig enkelt ett målmat.